tell me, kill up, party, go on. Only one truly Och så får vi se om han närmar sig, om han väljer att ta hela turen till Bjella. Det är uansett, ja, det han vinkar. Ge er en stor applåd för oss här i publiken. Det är i alla fall ny bankrekord. Och det här skiter gott ut och han hiver sig i vattnet. Kan vi hålla igen, han ska sjunga in till Bjella. Då kan man heja på publikum. Heja, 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 heja. Där ringar Bjella. Och ser du på tid då, så är det 17.31. Det är till att ta och följa på. De sitter nog inne här och gruglar sig och lurar på om de klarar ny bästa tid. Då må de klara bättre än 14 sekunder. Och då är det sån, kära publikum. Är ni klar? Klar! Gå! Oj, oj, oj! Så där är jag! Här kan det bli en bästa tid! Där är den i Bjella! Och det är en tid som heter 10.63! Ny bästa tid! Då är det så på bubblan. Och det är Ulla med så på bubblan här. Fantastisk konstruktion. Det här ber juryen märka sig. Är ni kunna bli klara? Är publiken klar? Klar! Färdig! Kom! Ja, det ska ju fast i alla fall delvis. Och så spärs det då med bröstkylling fram till Bjella. Ja, och få höra något i publiken. Miljöraketten. Och så får vi se om det är en rakett som kommer ut när de träffar fastplatta. Det är Jan-Ove Hordevik och Sofie Ringstad. Är ni klara publiken? Klar! Kabi! Gå! Det blir spännande att se. Ja, publikum, har man hört något då? Ja. Kämpebra insats. Direkt sändning klar. Ja då, den är på hela tiden. Då säger vi, klar! Färdig! Gå! Så där ja. Han sitter sin på andra plats. Vi får se. Det är fina kronosövningar. Och så har vi så många slår i Bjella. Han går på press, publikum. Ja, här går hon då. Litt paddling. Och det, ja, lite här ser du som inför. Det är gott samarbete. Men om vänstre är på RF. Och där hoppar ni upp det här på Lå Bjella och Klingon. Och där tar också 2RF-turen i 21. Ge dig en god applaus! Färdig! Gå! Ja, det var ett gott utgångspunkt och så gick han ner båten. Men det är god synning. Ja, man får höra rocken nu då! Den är god. Då täller vi ner. Klar! Färdig! Gå! Ja, det var kanske lika stor fart i år som i fjol. Men han synger gått på. En god rättning mot Bjella. La han få höra dem i publikum. Och där ringte Bjella. Och vi har en sluttid på 14.28.
On fait le zéro et né aïe. Tadi, go! Ah, pour posten son aïe kvarset. Oh, her det god synging. Her det god krosynging. Og med politiet på ryggen så går han mot Pielo. Ja, en stor appell for politiet. Og en spørsmål som stilte for etaten Hans-Eirik Pettersen. Og tida, den 15.12. Og en legger seg nå i et peite. Her det klare. Ja, vi må telle ned sånn som vi bruker her. Og da vi på. Klar! Tadi, go! Hohoi! For der ja, her smelter det gode, og det går for å komme først i bjella. Hva er det på hjemme, dere publikum? Ja, det var